Sådär. Välkomna till dagens vlogg. Idag ska jag gymma. Ska jag väl se en gymvlogg. Så jag ska ta lite protein här. Proteinpulver med mig till gymmet. Och sen ska jag visa vad jag har i min väska. Och så drar vi till gymmet. Så häng. Sådär, då ska vi se här vad vi har i väskan. Vi har en bälte. Vi har även en shaker. Vi har en PVO som heter I am fucked up. Den är väldigt bra, fungerar jävligt nice. Den gör sitt jobbet liksom. Lite träningskläder. Vi har skor och ja, annan skit. Så, vi kommer göra en så kallad voiceover. Jag kommer snacka, visa vad vi gör för övningar, visa hur många sets, förklara lite och... Ja, just nu kör vi squat, så häng med. Så här kör vi squat. Det är viktigt att gå ner hela vägen tycker jag. Så man känner att det tar i benen. Vi kommer köra 5 sets med 16 reps. Så det är därför vi kör lite lättare vikt idag. Och bam, här kör vi walking lunges, även kallade benböj. Vi kör totalt 20 till 24 reps med 3 sets. Och här tränar vi lite vader, så här kan det se ut. Så där är den tredje benövningen. Här kör vi leg extensions och här kör vi mellan 4-5 sets och 16 reps. Och här kör vi då sittande leg curl. Här likadant som förra. Vi kör ungefär 4 sets och försöker hålla oss på 16 reps. Där vi avslutar med lite cardio. Är det lätt ett av de jobbigaste och tyngsta träningspassen. Jobbigaste kanske man ska säga. Som jag har haft på jävligt länge. Så det kommer kännas imorgon i benen, kan jag garantera. Sådär, och då har vi avslutat träningspasset. Vi har en marschboll så man får lite extra protein och carbs. Vi kommer även ta lite proteinpulver som vi har i den här burken. Och så kommer jag käka och dricka upp allt det här. Jag vill även säga tack så mycket för att just du kollade. Hoppas du delar den här videon. Och ni får gärna gilla, kommentera och allt sånt. Och subscriba så får ni ha gett.